Jag heter Louise Bergström och jag är 31 år gammal. Jag jobbar som automationstekniker på Billerud Korsnäs i Skärblacka bruk. I mitt jobb som automationstekniker arbetar jag med olika uppdrag inom underhåll på hela bruket. Det är en jättestor variation av arbetsuppgifter och jag kommer alltid ha lärt mig någonting när jag kommer hem sen. Det är spännande och verkligen en utmaning. Att arbeta för en hållbar framtid betyder för mig att minska slöseri i olika former. Genom att ta hand om utrustningen på rätt sätt, att se till att den mäter rätt. Och sen kommer det också ny teknik som vi kan använda och som gör processen ännu mer energisnål och driftsäker. Det bästa med att ha gått yrkesgeniprogrammet på Billerud Korsnäs, att jag har fått sett i stort sett hela bruket. Och jag fick redan då träffa många av de kunniga människorna som jobbar här. Ja, man kan säga att jag har fått den bästa tänkbara ingången till mitt jobb som automationstekniker.